världen vet var vi är, vilken puls vi har, vilket hjärtslag vi har. Vi kanske inte ens behöver använda de här häftiga devicen. Det kanske räcker med våra kläder. And you'll want to drive a better experience for your employees, your partners and your customers. And it's all going to revolve around software. There's an airline in the United States that said, we're not an airline anymore. We're a software company with wings. När ni bygger era system så ska ni se till att era mammor klarar de systemen. När ni skapar nya lösningar så ska ni se till att de garanterar en inkludering av alla människor som behöver dem. Därför att den makten man har som teknikkunnig, som kodkunnig, som IT-kunnig idag, den övertrumfar alla andra samhällsdiscipliners makt. Och med det följer ett ansvar. Jag vill uppmärksamma er på det. Ni har ett enormt privilegium. Reflektera också över det ansvar ni har i detta. Den absolut största behållningen för er som är här, det är när ni bjuder på er själva, delar med er och lyssnar in vad andra har för erfarenhet. Vi har snackat om plastbranschen som jag representerar. Vi har snackat om digitalisering. Om virtuella lösningar, vad är det? Digitala transformeringen pågår hos oss också för fullt. Vi går emot en fullt automatiserad gruva i framtiden. Ja, vad det gäller riskfria möten, det kommer gå från undantag till bli normen. Vi vill ju inte att patienten har first opinion och läkarna har second opinion. Men det vi är på väg till, det är ju faktiskt att vi med IT-lösningar faktiskt kan göra first opinion. Vi har förskräckliga system som skapar utanförskap även för de som är innanför. Det vi kommer att sätta nu då med hjälp av den helt nya XC90 till 2017 är 100 stycken av självkörande bilar på gatorna i Göteborg. Och det som är intressant, det kommer att vara oss vanliga kunder. Ja, det där hade ni övat på. Jag vet inte om ni har klart för att det är så där Putin blir hälsad i Ryssland. Ledarskap måste vara förändringsagenter. Men att begära mandat för att förändra, det ska man då vara öppen med. Det handlar om att det blir något annat än vad det har varit. Och då ska man veta att den omställningen gör ont. Och jag är jättetrött på alla talare som hävdar att förändring är bara häftigt och alla är vinnare. Då undrar jag, var har ni varit någonstans när förändring till slut inträffar? Ska lyfta 40 kilo extra. Det är dags. Välkommen fram, en av våra absolut största stjärnor i genren, Henrik Schyffert. Tack så mycket. Magnus, en av dem som har blivit bortklippt ur Mad Max-filmen. Det här är intressant idag. Vi har haft ubåtar i Sverige sedan 1982. Finns inte en skarp bild på ubåtarna. De bara säger, titta nu